Du, det som också kommer komma, ja, som vi börjar med idag, det är den där rackaren som är på golvet. Mm. Din Amerika-koffert. Det var en sån här, ja, som Kalle Oskar och Kristina hade. Ja, precis. Och du och jag har ju dialekt för det också. Ja, det passar bra. Jag åker gärna till USA. Ja, men du, den här kommer du att fylla med lite överraskningar varje vecka. Ja. Eller varje dag nu. Och den är då någon slags röd tråd för vad som komma skall, ska vi säga. Va? Precis, här har vi ledtrådar, ja, till vad som händer på morgonen här då. Vi öppnar väl locket. Ja, vi vill inte förstöra skärmen där bak. Då blir det avdrag på lönen, Marcus. Och vad hittar vi väl där? Jo, en jordglob. En jordglob, ja. Och varför har du den där idag? Ja, vi ska ju utse här faktiskt planetens mäktigaste person. Ja. Så det är tanken. Det finns ingen på vår klot. Ja, kanske påven, som jag brukar säga då. Ja. Men annars är det USAs president. Och sen, Jesper, något som vi ska tala om idag, som är väldigt viktigt. Nämligen money, money, money. It's so funny. In the candidate's life. För utan pengar så är det faktiskt kört. Och här har vi lite chokladmynt. Ja, jag ser vad man kan få i munnen då. Är det många att satsa på? Det här var jätteroligt, Jesper. Det är choklad det här, ja, ja, och jag älskar choklad. Ja, men ta dem, det är dina. Jag tar med dem hem sen. Gör det. Precis. Ja, så här galet kan det bli i nyhetsmål ibland när vi har roligt. Och det har vi ganska ofta, du och jag, Marcus.